Och idag har jag haft det trivsamma nöjet att få vara med på den officiella invigningen av två kvarter på Norra Kajen. Där Magnolia var initiativtagare från början och där nu Heimstaden kommer att ta över och förvalta de kvarteren. Så det är oerhört glädjande för oss i kommunen att se att det är dessutom är tre helt nya aktörer som slår ner sina pålar här i Sundsvall. Här bakom för oss nu ser vi vårt bygge här. Det ska bli 360 stycken hyresrätter i tre hus och två kvarter. Staden har en stark tilltro till Sundsvall som kommun och vi är så glada att etablera oss här. Och vi är helt lyriska över läget också. Så fantastiskt fint. Magnus Lavidier heter jag. Jag är projektledare från Heimstadens sida. Då. Alltså vi som är sluttagare och fastighetsägare av det som kommer bli då, de här två nya kvarteren med 360 lägenheter. Så adderar vi till liksom, klimatsmarta och funktionella mobilitetslösningar. Så det kommer finnas cykelpool, det kommer finnas laddstationer. Och laddstationerna de är ju tänkta för att kunna liksom, nyttjas för dagens och framtidens elbilar. Så att det här kommer bli ett två fantastiska bostadskvarter här som är inflytt från och med nästa höst. Erik Westerlund heter jag och ansvarig projektutvecklingschef för Magnolia Bostad i norr. Och efter ett antal års planering och utveckling så visar vi verkligen att nu går vi från ritbordet till spaden så att säga. Vi gör verklighet av det vi vill göra. Så att vi är här för att stanna i Sundsvall och vi är här för att stanna i Norrland. Då säger vi skål för Norra Kajen. Skål.